nummer. Jag undrar hur det här ska sluta egentligen. Ni är välkomna hit till vår avslutning, vår dansuppvisning med grupperna för vårterminen. Vi kommer att visa både street dance och land dance och orientalisk dans också. Och det blir lite rätt. Vi kommer att hålla på ungefär en timme. Och jag måste be er att ni inte blockerar trapporna, för de kommer att användas i showen. Och för att få hjälp här att presentera våra grupper så har vi Tari som var med förra gången också. Varsågod och kom Tari. Jo, nu kommer Lovisas streetgrupp som är från 7 till 10 år och bjuder på streetdance. Välkomna på scenen!